varit som bäst. Det var i fjol, det var deras bästa någonsin. Här har ni nu GPSen från den sjunde sträckan på en Århus. Ett misstag där uppe vid den gamlingen. Tamperen, ja då. Samma resa där för Tamperen byr inte. Och Lille och Marka, ja de fick helt fel, nej, helt fel gaffling, de ja, ska det, se. Just det, de ska se. Lille och Marka, Tamperen fick sin där. Men Lille och Marka är ju helt fel ute. Ut i stigen igen då, läsa in och så in rätt till källan. Ja, det var ju så du skulle ha gjort från början. Ja, där gick mycket tid för Lille och Marka. Som var bra med länge den här tävlingen. Tappade ju på långa natten på slutet där. Till start 10 mila 2016 344 lag i startlistan. Wow. 13,6 km. Gasta. Här har vi startskottet. Ah, nu tänker vi igen. Men som ni ser också, det här är ju en magskyddning i nattsträckan. Kommer behöva lampa på slutet i och med att det är en mulen dag idag. Så har vi Fossum. Ja, Fossum är ju en jätteglad överraskning. Det har ju helt väldigt bra tid. Strax bakom Stora Tuna. Fossum var ganska oklart. Fossum gör också väldigt bra. 26-14 kan bli bättre i år. Det ser ut som att det blir bättre i år. Bättre i år. Jag heter Jan Erik och jag ska rövköra alla sommar.